Ja, så mina vänner, nu är det dags för en liten video här. Och i den här videon ska vi snacka om presidentvalet. Vad jag kommer göra, hur det har sett ut historiskt och vad man kan tänka på. Och jag vet inte hur mycket forskning som ligger bakom det här faktiskt, utan jag har kollat på de 4 senaste presidentvalen. Vad börsen har gjort då, hur stora svängningar det har varit och vad man kan tänka på helt enkelt framöver för sig själv. Och det vi börjar med, det är det senaste valet 2016 och vi har inga mindre än Hillary Clinton versus Donald Trump, sittande president. Just nu, precis tillfrisken från coronan här, kan komma ut starkt som han skrev på Twitter. Jajamän. Och vi ser då här att Trump, han fick ju inte mest röster egentligen, men jag antar att i en demokrati så kan det inte alltid vara majoriteten som vinner. Utan, ja, det kan väl skifta lite det där säkert. Så, det vi ska göra nu, jag tittar, hur såg det till i OMX under den här perioden? Och det jag har gjort är från månadens, valdagen helt enkelt, fram en månad och bak en månad i tiden. Och om vi tittar på rörelserna här, den enda indikatorn jag har med här, det är VIX monitor. Så den visar VIX-index. Och VIX-index, för er som inte vet, så visar det egentligen hur mycket vållar det är på marknaden och hur nervös marknaden är. Och ser vi det på valdagen så spikade vi upp, precis innan valdagen, spikade vi upp rejält. Kanske låg det i några heta tweets ute på marknaden då, Trumpen kanske var igång. Och vi ska se här hur stora ranges det var vi jobbade med under en månads tid. Och tittar vi från här. Här öppnar vi upp en månad innan. Och så totalt innan så rörde vi oss 4,3% minus. Vilket inte är några jättegrejer att hänga upp i julgran på en månad. Men framförallt då, det som sticker ut här, det är väl då att på dagen, det var klart vem som hade vunnit. Vi hade den 8 november, var valdagen. Den 9 november så ser vi att index rörde sig över 4,8% på samma dag. Och här då, efter att Trump hade tagit hem vinsten, så ser vi att indexet rörde sig totalt 9,10% på en månad. Och det är en stor jävla rörelse. Så, baserat på den här iakttagelsen så kan vi ju säga att det var stora rörelser på marknaden. Och vi skulle kunna förvänta oss det den här gången också, eftersom det är lite speciella tider just nu. Om vi kollar lite längre framåt i tiden så ser vi att det inledde en ganska stark positiv trend i ungefär ett års tid framåt. Och om vi letar oss längre bak i tiden så är det dags för nästa presidentval. Och vilka har vi där? Jo, vi har valet 2012. Datumet är den 6 november. Och vi har ingen mindre än Barack Obama versus Mitt Romney. Och här ser vi då Obama tog hem efter en tight seger. 51,1% mot 47,2% och vann också i elektorrösterna. Och tittar vi vad som hände i OMX den gången, så ser vi återigen ganska stora rörelser. Men inte lika skakigt som det var under Trumps valperiod här. Och vi ser på VIX-index att det var egentligen inga större rörelser. Vi stack upp lite grann, men inget speciellt alls. Totala rangen, vi rörde oss upp 2%. Från toppen ner så gjorde vi 3%. Inga större grejer. Men det vi har sett här och vi såg i förra valet är ju att när presidentvalet väl var klart, marknaden får lite ro. De vet vad som händer, de vet vad som kommer ske, de vet vem som sitter som president. Så verkar det bli lite lugnare och vi ser också att VIX-et dalade ner här, va? Och vi stack upp totalt 8,19%. Och återigen här efter presidentvalet så hade vi en fin period, en stark period, en stark trend under en ganska lång tid här, va? Så där har vi då hur det såg ut på Obama versus Romney på OMXS30. Det vi ska göra här efter är att titta på presidentvalet 2008. Och vi har inga mindre än Barack Obama som kliver upp på scenen igen. Eller egentligen är det här första gången han kliver upp på scenen. Och 2012 var ju andra gången. Och här möter han ingen mindre än John McCain.
Och här ser vi då att Obama, han tog hem det där och han ser väldigt ung ut här faktiskt. Han var lite mer gråhårig på den här bilden på 2012, va? Men det är väl slitsamt att sitta som president i USA, kan man ju tänka sig. Så om vi letar oss bak i tiden så ser vi då att Barack Obama versus John McCain, när tog det plats i tiden under en skakig tid? Vi hade finanskraschen här 2008. Och från toppen ner till botten, alltså egentligen när presidentvalet var, så förintades börserna. 58% ner för OMX S30 och det var hårda smällar där ute. Och vi ser då att Volda-monitorn syns knappt längre, så vi måste dra ner den här och öka skalan. Och ser vi att det var otroligt oroligt här under presidentvalet. Men jag skulle vilja säga största anledningen är ju då finanskrisen och kraschen som det blev på den sektorn. Och här snackar vi ju volla, alltså jävlar. Om vi tar från toppen här och så ner till botten så ser vi att under den här månadsperioden som det är så slog det mellan 30% upp och ner egentligen. Inte lika mycket upp då, men framförallt ner. Och vi ser ju bara på den här sista veckan i princip så gjorde ju index 29% upp. Och det var rejäla rörelser och vad hände efter här då? 20% nedåt den här månaden också efter valet. Och här kan man säga att det var extrema tider rent ekonomiskt i USA. Och i hela världen blev det ju. Men vad ser vi här? Att vi byggde ju faktiskt en ganska schysst dubbelbotten här. Och sen byggde vi en högre dubbelbotten längre fram. Och vi påbörjade en stark period uppåt efter presidentvalet. Men den här tillfället sticker väl ut lite extra eftersom att vi hade en annan faktor att spela med. Vilket är då finanskraschen. Men intressant att se här och man kan ju hoppas kanske att det inte blir sån här extrem volla nu under det här presidentvalet. 30% på nedsidan och 29% upp andra veckan. Det är hårt att jobba med. Men det är också kul med lite volla. Det vi ska ta oss nu, det är sista valet vi ska titta på och det är år 2004 och vi har ingen mindre än George W. Bush versus John Kerry. Och här ser vi att Bushen tog hem det. 50,7% av rösterna versus 48,3% av rösterna. Och börsen, det var ju då under 2004. Och då hade börserna inte nyligen, men något år innan kommit ut ur IT-bubbla-kraschen som det faktiskt var. Och tittar vi här då, ska vi dra upp VIXen och se om vi ser något som sticker ut. Då ser vi att börserna var ganska lugna och fina vid den här tiden. Och så vi kollar på rangen som vi jobbade med, alltså från toppnivån till den lägsta, så var det ungefär 5% under en månads tid. Och det är inga jätterörelser att ha och stöka med. Och vi ser här återigen att när valet var över, Bush tog presidentposten, så ser vi att VIXen lugnade ner sig ganska rejält. Och att börserna fortsatte uppåt efter det. Så marknaden hatar ju osäkerhet och det har vi sett många gånger förut. Vi har sett när Trump tweetade, det räcker att han bara slänger ur sig någonting och så blir det skakigt på börserna. Och det är liksom, marknaden gillar inte osäkerhet. Och vid det här fallet så kan vi se att vi inledde en ganska stor positiv trend här efter att valet var klart. Och det är absolut inte bara baserat på valet, men själva valet ser ju som en riskfaktor för ökad volla och ökade risker under den perioden. Snabb titt här på hur det har gått i USA. Kommer inte lägga lika mycket fokus eftersom de rör sig ändå hyfsat likt. Men eftersom att valen faktiskt sker i USA så tänkte jag att det kan vara lite intressant att spana på. Och här har vi då valet 2004. Och återigen så ser vi ganska stora ranges som vi jobbar med. 5% upp på nedsidan. Och från att valet var klart så steg börserna med 5%. 5,4. Och jobbar vi oss framåt så kommer vi då återigen till börskraschen och här är det ju extrema lägen. Och inte så mycket man kanske kan lägga på just presidentvalet. Men vi ser extrema rörelser åt båda hållen, både upp och nedsidan. Och så studsar vi upp ganska bra här. Och gällande S&P 500 så hade de ytterligare en lägre botten till skillnad från OMX. Och jobbar vi oss fram i tiden så är det ganska likt här faktiskt i OMX. Och inte så jäkla stora rörelser att jobba med här. 5-6% har vi där. Från att valet var klart så steg börsen med samma procent som vi hade tappat där egentligen. Och
Nu ska vi leta oss fram här i tiden. Och här har vi Trumpen och Hillary. Och här ser vi att vixen spiker ganska bra på valdagen. Och så hade vi en fin period här sen när Trumpen tog hem sin seger. Och nu då är väl det mest spännande egentligen. Vad kan man tänka sig händer vid årets val som vi kommer kliva in i strax? Det är ju då med Trump och Biden och sedan, vi skulle leta oss fram här i rätt tid bara. Sedan coronabotten så har vi ju börserna hämtat sig otroligt bra och många av USA-börserna ligger på all time high nivåer och har printat nya all time highs. Och det man hör som snack, det är ju egentligen att när presidentvalet kommer så kommer det att vara stökigt. Det kommer gå ner, låter det nästan som på alla. Att det är liksom, det är sanningen. Vad ser vi redan innan? Vi har en jävligt hög VIX och den var ju extrem här i mars. Så den är redan på högre nivåer än normalt nu när vi kliver in i presidentvalet. Annars har vi sett att den spikat upp vid presidentvalet och den lär göra det nu också när vi närmar oss. Och om man ska dra någon slutsats av det här, så jag tänker så här att de flesta är så pass inställda på att marknaden kommer gå ner när valet kommer. Och det kan den säkert göra, jag säger inte att det inte kommer ske. Men det som får mig att kunna tro motsatsen, det är att just majoriteten verkar tro att börsen kommer gå ner vid presidentvalet. Och börserna går sällan ner av de anledningar man faktiskt tror. För om vi tänker så här, jag och mina 10 polare, vi är marknaden. Och vi har suttit och snackat, vi har suttit och dividerat och vi har kommit fram till att vi tror att börsen kommer gå ner på presidentvalet, alltså inför, runt om presidentvalet. Och är det då vår tanke, vad kommer vi ha gjort innan vi är på presidentvalet? Vi kommer givetvis ha tagit hem mycket positioner, vi kommer ha sålt av när vi klivit upp, vi kommer ha sålt av. Och vad händer då vid presidentvalet, om det faktiskt kommer en liten dip så här, och alla vi ligger nästan till likvida? Då kommer vi inte kunna, alltså även om vi får en dip så kommer vi inte få det paniksäljet, för att vi vet ju att okej, jag kanske ligger inne med 20% på marknaden, men det är liksom ingen fara, jag har mycket kassa, jag har mycket likvid, jag ska dipköpa. Och har då många hedgat upp innan, kanske gått in i korta positioner för att rädda upp sina långa eller tagit hem extra kassa, så tror jag att de här dipparna som eventuellt kommer i presidentvalet kommer att köpas upp väldigt fort. Och det är lite min teori, jag tror inte att det kommer bli så blodigt som många verkar tro, utan jag tror snarare att det är någonting annat som kan trigga igång där. Vi såg till exempel när Trumpen åkte på corona, börserna tog väldigt mycket stryk och det gick väldigt fort. Jag tror att det är något event så här som vi inte riktigt är med på, som kommer att ställa till det på nedsidan, mer än att presidentvalet i sig kommer göra det. Det kommer absolut bjuda på mycket volla och man vet ju hur Trump och Biden är, man slänger ut sig skit till varandra. Det kommer skrivas mycket på Twitter, det kommer vara konstiga nyheter, det kommer vara oroligt, absolut. Men kommer vi få en jättestor dipp på det här? Jag är faktiskt osäker att det är just det som kommer vara anledningen. Och med det sagt så är ju ingenting av det här några investeringsråd eller tips, utan det är bara jag som bombar ut mina egna tankar här. Men det som känns är att sentimentet är för pass bearish redan nu för att det ska kunna bli en riktig körare neråt. Det var väl för 2 veckor sedan som Bagge la upp att 1 av 4 investerare är bullish till börsen nu. Och de som är bearish, ja, de har inte haft det så jävla kul. Den här marknaden kan man ju inte säga om man kollar från botten här, va. Så har det inte varit så jävla kul att vara en björn. Och det kan man ju tycka är konstigt eftersom att ekonomin i sig är ju skit och börsen lever kanske på stimulanser nu. Men med det sagt så förväntar jag mig mycket volla vid presidentvalet, men kanske inte så jävla mycket nedsida ändå. För jag tror att det kommer finnas mycket köpare som står redo att trycka på köpknappen. Och det var väl allt för den här videon. Jag vet inte hur mycket man kan ta med sig av det här egentligen. Den är inte så jävla vetenskapligt gjord, utan kolla en månad innan valet, en månad efter valet och enbart på 4 presidentval. Så ni får göra vad ni vill med den här informationen, men jag tänkte att det kan vara intressant att se. För min egen del här och till presidentvalet så kommer jag skaffa lite extra kassa. Jag kommer vara redo att vara en dipköpare, buying the fucking dip. Och jag kommer säkert upp det med lite tightare stop losses än vad jag har just nu. Det är min tanke i alla fall. Kommentera gärna vad ni har för plan och vad ni har för tankar där nedanför. Det kan ju också vara lite kul att se någon typ av prediction på vem som vinner. Jag tror ju faktiskt att Trumpen tar hem det här. Även om det inte ser ut så just nu i mätningarna. Men så tror jag att Donald tar hem det.
Släng gärna in en kommentar på vad ni tror, så får vi se vad alla tycker och tänker. Ha det bra hörni, tja!